Den. Tada! Yes. Är du säker? Ja. Det är fett starkt. Hörru, jag har risla om du blir bomba. Nej, det är lugnt. Nasty. Vad gör du? Vad händer? Du måste gå. Va? Du måste gå. Jag kommer ju precis. Nej, men jag ångrade mig, okej? Okay? Vem smsar dig? Du ser helt ställd ut. Skitsamma, kan du gå? Så du är en sån? Så när du har fått ditt då skiter du? Det är inte så det är. Det finns inte tid för det, okej? Okay? Okej, okay, då ska jag min lax. Nej, men jag valde ju rätt hand. Är du seriös? Och jag ångrar mig. Är du seriös? Vad gör du? Vad går här? Nej, men om inte du går ut här om 5 sekunder så kommer jag fucking svika. Hjälp! Oh my god. Vad händer? Jag känner igen dig från någonstans. Ja. Du har varit där inne på festen, eller? Ja. Var det bra drag? Skumt folk, mannen. Är det så? Ja. Vet du någon som är ladd? Ladd? Ja. Jag kan läsa. Bäst då, kan vi hoppa in i bilen? Det är lite för mycket folk här. Det blir bättre. Jag vill inte stå här bara. Det var fett mycket grannar som kollade när vi kom. Jag ska till bussen egentligen, mannen. Det är det så. Alltså... Vi kan skjutsa den sista biten, ingen fara. Det går snabbt. Okej, ja. Har du en till polarna fram, eller? Yes, man. Nu får jag se cashen bara, så är det. Har du en till, eller? Ja, men cashen. Lyssna. Du kommer inte få en fucking krona. Vad fan snackar du om? Håll käften. Ge mig cashen, okay? Man. Hey, lyssna, du har sålt till mina kunder. Du ska betala 50 lax. Vad fan snackar du om? Vadå, vad fan snackar du om? Är du efterbliven, eller? Lyssna på vad jag säger. Jag har inga 50 lax. Hey, lyssna. Sitt kvar, mannen. Lyssna. Fattar du? Kolla där. Är du säker? Är du säker? Är du säker?